Der Jinx. Hallå! The Jinx och välkomna till det stora äventyret. Hörni, idag så ska vi ska mina då på ett helt fantastiskt sätt. Jag ska visa hur vi ska göra, men vi ska bara springa ner först. Ska vi se. Vad har vi här? Potäter. Så här. Det finns en sak som heter Dank 0. Den här. Och då har vi en sån här. De här innehåller, till exempel, om vi ser på den här. Så kan den innehålla. Den har 9 slottar. Det vill säga du kan ha 9 olika saker. Och du kan ha 128 varje. Och de kommer automatiskt åka in i den här. Den är 512. Per item. Den har 1152 items per slott. Och det är 27 slott. Alltså det är ju 27 000 items och någonting. Och sen fortsätter det uppåt så här. Och jag tänker att vi ska ju inte vara den, va. Så att vi gör den här. Och då har vi 54 slots. Och vi har. Där har vi 7 miljoner. Det är 2,1 miljarder items per slott. Så det blir ju 54 miljarder kobbel till exempel kan vi ha. Om vi vill. Så att den sån ska vi göra idag. Och då tittar vi, vad kostar en sån här? Det kostar sån emeralder. Troligtvis. Jajamän, 4 stycken. Vi behöver 5 sån här. Så det är 5 gånger sådana, det är 20. Det är kolblock. Det har jag varit ute och minat. Kol. Så att det ska. Ska vi väl ha, tror jag. Där har vi kol. Här har vi kol. Där har vi 11 block med. Så att vi har till 2 stycken där. Nästan där. Vi ska se. Kan vi göra ett par sådana här så kan vi se. Smack. Där har vi då 5 stycken och sen har vi 3 stycken. Där har vi 7 stycken så att det är 3, 4, 5. Där har vi de vi behöver ha. Boom. Så att vi tar ut den där igen till kol. För jag tror att vi behöver ha kolet nämligen till en helt annan sak. Vi behöver nämligen ha emeralder. Och ska vi ta med oss mer här? För vi skulle kunna ta med oss dem. Det här med morotor. Så då tror jag faktiskt att vi skulle. Har vi mer morotar här? Nej, vi har inga mer morotar här. Ingenting här i alla fall. Men jag tror nämligen så här, va, att vi ska ha massor med villagers här som kan trada till oss lite emeralder. Frågan är bara var. Jag hör dem. I can hear them. Där, han är ju grön så han har ju ingenting sånt. Vad har du? Gunpowder får du en sån. Har du 17 stycken? Oh. Vi behöver vara 20 stycken såna, va? Det är 24. Så den här är ju rätt bra egentligen. Så att vi. Nu har vi 7 stycken där. Bra. Då skulle vi bara för sakens skull kunna smacka in ett par i den här också. Det tog de slut. Men vi har 10 stycken i alla fall. Sen tror jag vi ska ha någon sån här också som. Som kan trada frukter och grönsaker och. Jag har kommit in där nu. Den är buggad. Den är jättebuggad. Här är någon. Hej, vad heter du? Var kommer du ifrån? Oh, vänta lite. Här har morota. Och där vill inte han trada med oss. Men vi är nästan i hamn, hörni. Vi är nästan i hamn med det här. Jag tror vi ska ha en sån här.
som tradar inte guld, ska vi inte lägga på det. Men här har vi någon också. Kol. Vi har inte kol till det. Men så där yxan blir inte heller. Hörrni, glöm inte att trycka tumme upp förresten. Där har vi han ju. Men vänta, vad är det för någon då? Du tar ju emerald av mig på den. Så det, han ska vi inte alls snacka med överhuvudtaget. Jag vill ha någon som tradar vete. Bah! Förlåt! Sorry! Nej, akta på det. Jag pratar med han. Där, vete. Och det vet jag. Jag vet att jag har vete. Men vete katten var. Nej, skämt åsido. Jag tror att vi har det i det här huset faktiskt. Rätt sjukt mycket faktiskt. Hallå på Dyson. I de här... titta. Här har vi vete. Tjup-tjup. Tjup-tjup. Kom igen. En kista till. Där. Oh yes. Vi har vete så det blir över, hörni. Där. Nu jäklar ska vi bygga den här. Vänta, vi måste ju ha glas och sånt skit med. Men det ska ju inte vara några problem. Sand kan vi hitta lätt. Det som jag tänker mig som eventuellt kan bli problem är ju då... Så där ja! Nöjt. Då har vi ju 1, 2, 3, 4 gånger 5. Det är ju 20. Så att då har vi sådär. Så då har vi, för att göra, vi behöver ha glas. Vi behöver lime. Och lime får vi då genom... Och vänta lite nu. Vänta lite nu. Hur... lime kan vi... Oh! Lime color. Har vi inte en sån här biodlare här? Det här. Men då måste vi hitta lime i alla fall. De här minns jag från förr i tiden. I de gamla moddarna i Minecraft. Det finns kistor inne i de här längst ner här. Men det finns också spawners. Vi kanske ser om vi kan titta in i den idag. Vad vi ska göra är att vi ska ut på ett litet äventyr. Vi måste ha grön dye. Och då är frågan... Den gröna dyen som jag tänker på direkt är ju då... Holy moly! Men där skulle vi faktiskt kunna gå ner och mina sen kanske. Den gröna är ju då kaktusar. Det finns säkert andra saker som är gröna också. Men jag kommer inte på någon just nu. Men frågan är bara, vi måste hitta en öken. Jag sköt iväg mig innan förresten. Så här. Och hamnade rakt ner i lavan. Som tur var så var det vatten precis jämte. Så att jag dog ju inte i alla fall. Så det var ju fantastiskt i alla fall. Kolla. Froggisa. Kermit. Men. Jag får leta upp någon. Någon slags grön dye så att vi kan göra lime. Det kanske finns grön eller limefärg eller blommor eller någonting också. Jag väntar. Oj, vad händer nu? Jag hittade en manapool. Kolla här ska ni se. Jag hoppade i och jag flög iväg som bara den. Det jag behöver ha. Jag har tillbringat en hel natt nu i en village. Titta här. Det här bara mana. Och kolla nu. Brup! Då levitatar vi. Ascension får vi. Men ni ser. Ju högre upp jag kommer. Desto jobbigare blir det. Brup! Så att. Nästa gång kommer vi flyga ännu högre. Så han liksom.
Han tar den här kraften som jag har när jag ramlar ner i den. Skithäftigt. Men det vi behöver ha är ju en grön blomma egentligen. Och det har jag inte hittat. Däremot har jag hittat blå blomma för att kunna göra min sov... Stopp och belägg. Holy moly. Det här kunde gått illa, hörni. Kunde gått jäkligt illa. Jag tror vi ska ta dem någon annan gång. Jag har tagit en dock idag. Medan jag var ute och sprang. Men här verkar... Där... Oh, är det en öken där borta? Vi testar. Bam! Det var ju alls mycket i den där. Vad har vi? Vi har ett hus där borta i alla fall. Nej, jag måste hitta grönt i alla fall. Kolla den här krabban. Jag tror att de här krabborna kan dansa om man ger dem en musikspelare eller någonting. Men här nere, jag tror att vi ska... Vi gör så, och sen... Så, där. Lala, manastil. Där. Engineering station. För vad då? Ancient Warfare Core. Capacitor. De där inte inne, men den här Fire Charm. Oh yes, den tar vi. Tack. Där. Tin. Nice. Sen såg jag en sak till här borta när jag var ute och simmade här nu. Där borta. Kolla om vi tittar lite åt sidan sådär. Ser ni båten? Jag tänkte att vi ska ta oss dit. Jag ska sätta in den här bubblen där i alla fall. Och då bör vi tåla eld i alla fall. Vad har vi där? Det är en squid. Nu ska vi se. Bam! Oops! Var det folk på den också? Oh yes. Det är... Är det... Frågan är om det är en... Det är kaptenen. Bör de skjuta på mig snart eller? Det hade ju varit rätt coolt faktiskt om de gjorde det. Jag tänker då på kanonerna som är på sidan där. Han når inte fram. Riktigt. Där ja. Där ja. Sen är det en där uppe också. Frågan är att vi ska göra så här. Att om vi tar den. Så då borde vi kunna göra så här. Boop. Så ja. Ha! Och då var inte en suck vad jag tog vägen. Det är en till där. Holy moly. Men sen har vi den här. Och jag tror att vi kan göra så där, ja. Men det var inte så. Vi är inte hit upp i alla fall. Men om vi gör så där då. Bam! See daisy. Så ja. Och studsa lite. Studsa lite studs. Frågan är, har vi någon skatt i den här? Nu jäklar är jag sugen på att leta skatt här, hörni. De har tittat fram nu i alla fall. Så att vi skulle kunna bara... Där. Där du död i alla fall. Kolla den. Pirate. Är det en redig pirat, hörni? Och han... Nej, jag dödar papegojan. Nej. Och där. Du död. Nu är frågan, har vi några mer här? Ja då. Där. Smack! Och där. Jäklar vad sneaky. Jag bara står här och skjuta egentligen.
Och... Se, se, se. Kolla, nu kommer vi. Där! Ah, yes. Jag tror så här. Att... Och... Där! Oh, yes. Jag tror att det är någon slags spawn här nere. Så att... Där har vi mer. Och där! Nej! Jag dog! Hohoho! Jag lyckades hämta mina grejer! Och det börjar bli mörkt med nu. Så jag tror att vi ska ta oss... Och där har vi också... Vi gör mer pirater här ju. Så vi gör så där. Frågan om jag kan lägga mig på den här och sova. Do you want to sleep on that? Yes, I do. Men om vi gör så här. Vi tar bort den där. Då borde vi kunna sova. Så ja. Nu jäkla. Nu jäkla. Ska de få. Där. Vi har han där. Och det var de som var där nere va. Som stack upp nu. Som kom efter mig. Där. Kan jag bara stoppa lite. Där, tack. Så. Där. Nej. Så. Där. Bam! Och bam! Och bam! Rakt i plytet, är det? Nej! Jäkla sjörövare. Frågan är, har vi några kvar här? Vi har kanonkulor i de här med. Då ska vi se, har vi någon skatt uttaget av de här? Vi har ett ben. Det kan vara rätt nice att ha. Guld. Det är mitt huvud ju. Det vi ska göra är att vi ska sätta ut den. För jag tror att vi skulle kunna lägga in lite bös i den. Så, bra. Så då får vi in... Vårt lilla huvud. Vad som lät. Gunpowder. Behöver vi ha gunpowder? Jag tror fasen inte det. Men däremot, båten skulle vi kunna ta. Här borta var vi här inne. Är det piratens näste? Nej. Absolut ingenting. Fire charge. Skulle vi ta dem? Så bra. Nu måste vi hitta grönt. Så att vi kan göra den där förbenade... saken. Och jag tror vi får gå på plankan hörni. Men vi sticker istället. YOLO! Vi har kaktus. Oh yes. Vi har massor med kaktus. Och de växer. I den här skogen. Inte. Och ni ser båten är ju där. Så det var precis när jag kom hit. Så det vi ska ha med är ju faktiskt den här. Så, där. Fick vi någon sapplung för den? Nej. Så att det vi behöver ha. För jag tror att det finns en sån här quest för det här. Det är ju att vi måste få sapplingarna. En av varje. Och just den här. Det här är djungel. Så det skulle kunna få en djungelsappling på den här egentligen. Kan man ju tycka va? Där är en båt. Där är en båt till. Men jag vet inte fasen om jag pallar med en båt till. Jag tror inte det. Men i alla fall, vi har grönt nu. Så att egentligen skulle det där mer kaktus där. Vi skulle kunna dra hem. Det jag behöver ha med dock, det är ju faktiskt sand. Den där kan vi kasta. Oj! Den kan vi kasta. Där har vi sand. Fjärden kan vi också kasta ut. Så, bra. Vad är det här? Ah, det är krabborna ju. Frågan är vilket håll jag går nu. Jag går åt fel håll va? Ja, det gör jag. Åh. Vad är det där? Oh.
Den här måste vi titta på, för det kan finnas... Fel håll! Frågan är om vi kan skjuta oss upp från marken här. Ja, lite bättre! Oj! Där har vi den. Så, boink. I de här så kan det finnas, i alla fall under här. Så att om vi slår bort den här. Så brukar det finnas en kista under. Vi kan ta bort dem också. Där har vi kistan. Utan någon jäkla wasteland här med. Och titta, var det så? Det var järn. Järn, my man. Har vi någonting här som den skulle vi kunna... Den kan vi kasta. Så. Här är ju en sån till. Eller är det något annat det här? Det är någonting där nere. Jag vågar inte gå ner riktigt nu. Vi måste ha bättre rustning på mig. Så, tack. Vad är det här då? What is this? Är det en båt eller någonting? Alltså, det finns så mycket att göra i det här packet så att... man kan bara springa runt så här, så bara hittar man 20... Och det här är... Vad är oddsen liksom att vi hittar en öken här nu? Jag tror att... vi ska dra oss hemåt. Så att vi kan tillverka den här... gulden! In i vattnet sådär. Så det. Tackar! Vad är det där? Ja, det är sådana här sprouts. Så det. Där, och sen tar vi båten så. Och sen drar vi hem. Hörrni, vi är hemma och vi är borta in i vårt lilla hus. Så vi kan crafta upp den här lilla saken som vi har nu. Och det här är ju vårt hus. Det är ju här vi bor, hörrni. Så att vi ska upp längst upp. Jag tror det är här, va? Jo, det känns... Jo, för tusan. Här bor vi! Och så har vi den. Okej, vi måste koka ju. Har vi någon ugn här? Nej, det har vi där nere ju. Och ingen ugn här heller? Nej. Och inte här heller, utan vi måste gå ner här nere. Och här har vi en ugn. Så där skulle vi kunna lägga in. Vi lägger in... Vi behöver göra så här. Boop, så. För det första. Där har vi lagt in järn. Så därför så borde vi kunna lägga in så. Vi behöver inte ha mer. Har vi någon kista här då? Nej! Bra, Vicky. Den får vara där. Men den här i alla fall. Så. Den är superviktig. Men den här nu. Vi ska ner igen. För vi måste in med... Vi var 16, va? Och då tänker jag mig så här, va? Att den här är ju nu kokad. Vi måste ha en sån också. Så och så. Där får vi lime. Lime, dye. Ja, yeah! Så, och sen gör vi så. Och så smackar vi in där. Sen gör vi en sån där. Och sen gör vi så. Så då får vi glas i allihopa. Och det vi måste ha nu. Vi måste ha 6 stycken. För vi behöver ha... 5 stycken glass panes. Vem ska vinna den här? Där, bra. De andra får smälta upp. Vi behöver ha glas framåt här också. Men vi kommer ju börja med maskinerna med snart. Och då jäkla kommer det gå undan när vi smälter saker och ting. Men vi gör så. Frågan är. Kan vi? Nej, jag vet inte fasen om... Är det så? Ullen är ju en per en, men jag tror att den här är, om vi lägger en lime där och så gör vi så blir alla 8 sådana. Och sen gör vi så, där. Det blir skitbra. Det är precis så jag vill. Sen kastar vi ut, vi måste kasta ut någonting. Och jag tror vi kastar ut det glaset där. Bra! Nu, mina vänner, så ska vi göra den här danknullen. Så vi sätter den där. Så vi behöver ha
Kol. Där. Sen behöver vi ha emeralderna där. Och jag tror att det är allting. Dank, null, bam, där. Fem stycken. Sen, jup, sådär, där. Där har vi den. Dank, null, bam. Då tror jag att vi kan... måste vi sova nu? Vi måste sova nu. Så. Och grejen är så här nu. Det är det här som är det fantastiska i det fantastiska. Tack. Så. Bra. Mm. Om vi nu ponera att har vi danken där. Danken, boom. Jag tror danknullen har vi här. Så då talar vi om att i den facket där ska vi ha vete. Och då kan vi kasta ut de här vetena så här. Och sen går vi bara på dem. Rup! Så åker de upp. Men de åker inte in i mitt inventory. De åker in i danken. 132 stycken har vi där. Om vi till exempel gör så här. Vi har ett ekträ. Det här till exempel. Så vi slår ner den. Boom. Så. Likadant nu så lägger vi in ekträ där. Ja. Då nästa gång vi kommer ta träd så åker de in i vår dank. I den. Men om vi nu ser ni, när man scrollar med musen så ser ni att ikonen eller materialet på ändras. Så nu har jag träd valt. Nu kan jag placera ut från den här också. Så att, nej, det här är en sån sjukt bra grej. Speciellt om man ska ner och... Är det mana här med? Åh, vi har mana här med ju! Det är samma som vi hade innan. Wee! Vad kul! Så, bra. Så den här kommer bli superanvändbar när vi är ner och minar. För då kommer allt diamanter och guld och allting kommer åka in i den här. Och det kommer att klutta ner vårt inventory. Skitbra. Hur långt gick vi då? Vi var ju här. Sen gick vi ju bort hela den här vägen. Här borta har vi den här lilla hålet. Frågan är om vi ska ta oss dit och titta och se om du om vi kan få någonting i den. Men... Sen gick vi den här, så det är ju inte jättelångt iväg i alla fall. Vi är här nu vid den och jag tänkte, fasen, vi drar in i den. Varför inte? Vi avslutar hela avsnittet här istället. Och jag tror att det kan bli riktigt, riktigt kul. Vi har bara två sådana, så att vi behöver göra mer. Sådana där, så boom, där. Nu har vi torches här och de sätter vi där. Så, nu. Så ja. Bra. Så vi tänder upp här nu. Där nere har vi kistorna. Så att sista steget blir ju här nere och jag tror att vi har just det. Vi har... Nej! Aj! Där. Så bra. Ge mig liv! Och jag tror att om vi tänder upp dem där så kommer du inte spåna någon på dem. Så jag tror att det är så vi ska göra. Så att vi ska äta. Jag tror att vi tar en morot igen. Där, bra. Mm. Så. Kom igen då. Ett hjärta till då! Hur då? De är bra. Vi tar ett bröd. Så får vi bra saturation också. Nu går vi ner. Där, perfekt. Smack, smack. Smack, så. Boom, boom, boom. Där. Du är klar.
Bam! Så, där. Nu, min lilla vän, där. Och där. Haha, getcha! Och du är en till där. Där, och där. Död. Och det är en till där. Var kommer de ifrån? Så ja. Det var tur vi gjorde den där... vad heter den? De låter... Holy moly vad grejer. De där vill jag ju ha. Men det vi skulle kunna göra är att vi kommer tillbaka och hämtar de här. Åh, vad det lät. Portable Endersack. Holy moly. Det här är skit på. Danknullen där. Så nu kommer vi åt allting. De här. Vad händer om jag tar sönder dem? Så. Ah! Vad äckligt det låter. Så, där jag tror ta med tusan att vi är klara där. Vi har raidat den i alla fall. Hörrni, gillar avsnittet idag, glöm för guds skull inte trycka en tumme upp, glöm inte kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Jag tror det laggade till lite där. Ha det bra, hej då.